Vi har även 560D och 580D i statisk display. Motordata och sånt på dem här som följer. 560 ligger på 255 hästar, 1000 newton hybrid. 25 tonmeter lyftkraft och ett pumpflöde som är över 500 minutliter. 580D, 275 hästar. Och frid på 1100 newton. Och en lyftkraft på 27 tonmeter. Och även där ligger ju